Ja, solen som ni ser skiner över Dunterberget. Maskinerna preparerar banan. Jag står här 4 timmar innan första semifinalen mot Lejonen med Piraternas lagledare Stefan Andersson. Hur är läget så här 4 timmar innan? Är spänt, nervöst. Det ska det vara. Jag är väldigt laddad och väldigt sugen på den här uppgiften. Så bra väder. Man behöver inte ha den här oron att det ska regna. Och det har varit så nu 5-6 matcher i rad och det känns otroligt skönt. Vad blir det, något speciellt med banprepareringen här eller för? Nej, det blir det inte. Vi har, alltså de här gångerna vi har haft regnet har vi inte kunnat gjort så mycket, utan då har vi mer eller mindre bara fått vänta på att regnet ska sluta och sen lagt på torrt material. Nu blir banan ungefär likadan som den var mot Västervik. Ganska hård och hard, så att, men det kommer fixa. Det blir jättebra det. Hur är läget? Inte hänt något under natten? Det är samma som gällde igår? Så. Ja, det är samma. Jag hade ju inga gubbar som körde igår kväll, utan det var ganska skönt måste jag säga. Utan jag pratade med Fröjd, han hade 3 man som körde igår kväll, så att det är alltid nervöst. Men alla är. Men det har inte hänt något illa innan som du vet heller? Då? Nej, inte vad jag vet. Nej. Ja, vad är det som kommer att avgöra de här semifinalerna nu då? 32 hit. Det är 16 idag, 16 imorgon. Minst vad vi vet då. Sen kan det bli omkörningshit. Men dit hoppas jag inte att vi kommer. Utan vi ska lägga en bra grund här ikväll i Motala. Det är många som frågar mig hur många poäng behövs för att åka ner till Gislaved. Och jag säger inte att det behövs några poäng. Utan det är 32 hit. Vi kan till och med ta en förlust här idag och fortfarande liksom vinna och gå vidare. Så fighting i alla hit, 100% attityd är det som gäller och sen så ska vi bara fixa det. Är det någon före i något av lagen som ser glödigt ut eller så där som man kan varsla om? Eller som, svårt att säga, de har några före som har kört många, många dagar i rad här nu och är kanske lite trötta. Jag vet vad mina killar, de är otroligt sugna på den här uppgiften och de vet hur väl hela klubben vill det här. Jag tror dagsformen kommer att avgöra de här 2 matcherna. Det är de som har fått till allting från början här och med cyklar och hela grejen. De kommer att stå som segrare och det är otroligt viktigt att få en bra start på tävlingen. Kan Antonio Lindberg bli aktuell för matchen imorgon då? Absolut. Kommer han vara här ikväll? Nej, det gör han inte. Nej. Jag har Chipaniak här, Michael är här. Ja. Så att jag har både Michael och Antonio tillgängliga tills imorgon. Och måste göra så. Det är bra att jag Michael att komma ända från Polen och komma hit och hjälpa oss. Men jag har anmält ett lag igår kväll till morgondagens match. Men det finns ingenting som säger att jag inte kan ändra i den laguppställningen. Ja, det kan du ändra. Ja. I hockey så brukar man säga att det blir en slutspelshockey. Det blir en annan typ av spel. Så här. Hur är det i speedway? Finns det seriespeedway och slutspelspeedway? Blir det något annorlunda? Eller är det samma det kan det ju finnas. Jag tycker vi körde seriespeedway. När vi mötte Lejonen här i serien så gjorde vi en, om du nu kan kalla det seriespeedway. För att vi gjorde en dålig match då. Det var precis som att vi hade gått i slutspel. Vi hade säkrat slutspelsfartsen matchen innan. Och det gjorde vi en riktigt dålig match. Men den matchen ska vi komma ihåg. Den kommer vi referera till. Kommer jag göra ikväll här. Och så går inte att göra en gång till. Det har jag sagt flera gånger. Det vet förarna om. Så man kan väl kalla att den matchen var sån. Annars så tycker jag vi har gjort gedigna matcher hela vägen. Vad blir skillnaden nu då? Eller man blir lite vassare armbågar och så i slutspel? Eller vad? Det måste bli vassare armbågar. Man måste vilja vinna varje hit. Det är så i serien också. Men nu är det extra. Nu är det bara 30. Det är 32 hit. Sen är det liksom kört. Är du inte med då va? Då är det liksom finito. Publik ikväll då? Det är ju fin kväll verkar det bli. Så vad hoppas ni på publiksiffra? 4000 eller? Ja, 4000. Annars så tycker jag det är skitdåligt. Alltså jag hoppas att Motala publiken verkligen kommer och stöttar oss här. Vill de se så här pass bra spiva här på Biltema och Duntis. Så då ska de komma. Sist så var jag ganska missnöjd. Det har jag sagt förut. 2500 på en kvartsfinal tycker jag är för dåligt. Så jag hoppas att de kommer. Jag bara tar på sig mössa och vantar. Det är strålande väder och speedwayen kommer att värma, det kan jag lova. Lite slutligen om Svemos beslut igår då. Var 8 lag i elitserien, håller du med? Eller var det bra beslut tycker du? Jag förutsätter att de tar bra beslut i den här frågan. Jag tycker det är synd att varken när Hammarby och Örnarna vill gå upp så tycker jag det är synd att ingen av dem får gå upp i så fall. Aha. Det är ju inte sagt att det blir så. Det kan ju bli att något lag dras ur utav de här som vi har i elitserien, men när det finns lag som säger att de har kapacitet, de säger att de har ekonomi, då tycker jag det är tråkigt att vi inte kan vara fler lag. För att 8 eller 10 lag, absolut inte 9, men vi får se vad som händer. Men ska man vara 10 lag, då måste man kunna veta att lagen har ekonomi för att klara ner säsongen. Annars så drabbar det bara alla andra. Ja. Lycka till ikväll då Stefan. För tack så mycket. Ja, tack. Lämnar vi från Dunterberget till Biltema Arena.